Visst är det här ett vackert pizzalandskap? Ett pizzalandskap, ja men det är ett landskap som producerar degbotten, ost, ja och förstås så ser ni också i bakgrunden E4, vilket innebär att där transporteras allting annat som man behöver till pizzan och pizzamåltiden. Vitkålssalladen, läsken, ölet eller vad man nu har till det. Matlandskap handlar hela tiden om att förflytta mat från en plats till där det finns människor. Matlandskapen är kanske de starkast påverkande landskapen över hela världen. Nu ska jag prata om hur vi människor helt enkelt bygger landskap, flyttar på jord, allting för att kunna tillverka livsmedel, råvaror som vi sen ska äta på olika sätt. Så välkommen med till en resa i Sveriges matlandskap. Landskapet som vi har runt om oss är mer än bara det vi ser. Det är också någonting vi känner i form av känslor, det är synintryck. Ja, det kort sagt berör oss genom våra värderingar om ätande, mat och dryck. Matlandskapet, det kan man säga också är en effekt av de relationer som vi bygger mellan oss, vi människor. Man kan säga det att vi kan inte bygga gemenskaper utan att vi också äter och dricker. Det är en sån oerhört väsentlig del av att vara människa. Matlandskapet är därför också på något sätt relationer till andra människor. Landskapen som vi har runt om oss, ett sånt här odlingslandskap då, de har ju då egentligen en väldigt gammal historia också. Just på den här slätten där vi står så har man nog odlat mat i alla fall i 1200-1500 år. Det innebär att här har också människor då samlats kring det här matlandskapet. De har byggt byar och gemenskaper och därför är det så att där man kan odla, där uppstår det också samhällsbyggen. Idag så transporterar vi livsmedel kors och tvärs över hela jorden och det innebär att vi också kan bosätta oss på andra platser än precis vid de matlandskap som vi har. Matlandskapet är en effekt också av någons arbete. Det är någon som har det här som yrke, att tillverka mat som ska passa ihop med de värderingar som just jag har. Det innebär att våra matvärderingar här ger effekt, antingen här, en bit bort eller kanske på andra sidan jordklotet. Beroende på vilken mat du väljer, om du väljer mat som kommer från ett naturnära landskap, ekologiskt odlat till exempel här i Sverige, så skapar du ett landskap här. Väljer du däremot att kanske äta ekologiskt men det bygger på importvaror, ja då skapar det ett landskap någon annanstans i världen. Så oavsett vad vi äter så är det en landskapspåverkande kraft. Vi förflyttar jord, vi plöjer mark, sår skördar. Mat, det är en av den starkaste landskapsomformaren i hela världen. Det du väljer att äta ger effekt på din tallrik förstås. Är du för att äta med mångfald, en variation, så kan det överraskande nog också skapa ganska ensidiga landskap. Om det är så att du bygger din tallrik på mat som produceras i olika ensidiga landskap världen över. Om det är så att du vill ha ett landskap med stor diversitet, olikhet och biomångfald så kan du skapa det genom hur du väljer mat som läggs på din tallrik. Hela tiden så är det så att ditt ätande ger effekt på ett landskap någonstans i världen. Biomångfaldens landskap, den skapas helt enkelt av dina ätvanor, dina ätideal och den mat som du gillar. Livsmedel omvandlas i flera steg innan vi kommer äta dem. De går från att ha varit odlade råvaror, sen bearbetas de på olika sätt och så småningom så kommer vi laga mat av dem och servera dem i en måltid. Så våra värderingar kring det vi vill äta påverkar redan i ursprunget vilka råvaror vi odlar, hur vi kommer processa och omvandla livsmedel så de blir ätbara för oss. Så det är en lång kedja av händelser från att det här landskapet bakom mig just ska bli en pizzabotten. Livsmedlen som vi äter, de har alltid rest en bit. Från några mil till flera tusentals mil. Enda undantaget är kanske om man odlar någonting på sin balkong eller sin kolonilott eller något liknande. Men maten är alltid vitt berest i vår tid. Det är det som gör att maten kan ha ett lågt pris så att vi får pengar över till att kunna göra andra saker. Tidigare i historien påverkade just matpriset i hög grad vad man annars kunde göra.
Och det innebär att vår tids många fritidssysselsättningar, vår tids resande, handlande av kläder, mobiltelefoner och så vidare. En förutsättning för det är faktiskt ett lågt livsmedelspris och då blir maten också vitt berest. Här bakom mig så har du ett av Sveriges stora spannmålslandskap och det är också ett av de stora vegolandskapen. Här produceras spannmål till mjöl, till bröd, till flingor och så vidare. Och genom att välja då mat som kommer från sådana här landskap så kan du påverka det landskap som ligger ganska nära dig, påverka också din levnadssituation. Det ämne som studerar just matlandskapet är Food and Landscape. I det ämnet så tittar vi på hur våra matval, hur våra dieter och ideal just påverkar landskap, antingen mycket nära oss eller väldigt långt borta. Och inte bara marklandskap, utan vi pratar också sjölandskap, havslandskap, bergslandskap, skogslandskapen. Allt vårt ätande, alla våra matvärderingar ger effekter, antingen här eller någonstans i världen. Det här är ett stormarknadslandskap. Det här är asfaltens matlandskap. Mat kommer rullande hit och den lämnar faktiskt också platsen rullande. Det här är kanske det vanligaste av de livsmedelslandskap vi har. Den hårda asfalten som gör det möjligt att transportera varor kors och tvärs och väldigt snabbt så att de inte förlorar i fräschör. I de här stora stormarknaderna med sådana här jättebyggnader finns det mängder med varor. Man räknar med upp till 20-25 000 livsmedelsprodukter här. De flesta väljer vi inte och vill inte ha. Men alla människors matvärderingar, matideal, kort sagt det som människor vill äta, allt detta gör att vi behöver då de här stora byggnaderna som gör valfriheten möjligt. Så att det här matlandskapet, där är det matvärderingar som är väldigt olika som samlas på en och samma plats. Anledningen till att vi behöver de här stora stormarknaderna, det hänger faktiskt ihop med att vi inte kan lagra så mycket mat hemma. I folks bostäder så är skafferier och förråd ganska små. Kylskåpen är heller inte så stora, utan vi kan ha mat där kanske för någon vecka eller 2 eller någonting sånt. Och då gör det att vi behöver hela tiden åka tillbaks till den här stormarknaden, till livsmedelsbutikerna och fylla på våra förråd, just för att vi har så små förråd själva. En anledning till att vi har sådana här stora stormarknader är också att vi är så intresserade av färska livsmedel. Vi vill inte lagra livsmedel hemma i våra bostäder, utan vi vill äta färskt och fräscht. Och en förutsättning för att kunna äta färskt och fräscht är att det hela tiden fylls på med nya varor, och då behöver vi de här stora stormarknaderna. Det här matlandskapet, det är ju ett matlandskap av varor som ska konsumeras idag. Men det är också en förutsättning för att det du ska äta om 2-3 månader, det är faktiskt redan på väg till dig. Det produceras någonstans i världen och är på väg från en odlingsplats eller kanske en slaktplats, transporteras på vägar och över hav, och om 2-3 månader så kommer det vara i en sån här köplada som jag har bakom mig. I vår tid ser vi en stor förändring också, inte bara av det här stormarknadslandskapet utan också landskapet inne i städerna. Livsmedelsbutikerna, de slår igen och ersätts av restauranger, kaféer, umgängesplatser kring mat och måltid. Så vi har ett upplevelselandskap inne i städerna kring mat och dryck, och här ute i kanten av staden så har vi då försäljningen av livsmedel. En sak som påverkar vårt ätande, det är säsongsvariationer. Olika livsmedel har en produktionssäsong och sen ska vi konsumera den vid en annan tid på året. Det innebär att lägga mat i förråd var historiskt sett en viktig sak för att kunna leva på vintern. Men i vår tid så kan man utnyttja säsonger någonstans i världen. Det innebär att vi kan transportera in färska livsmedel hela tiden från någonstans i världen. Det är ju liksom sommar någon annanstans. Ett sätt att skapa en större närhet till livsmedelsproduktionen, det är så kallade rekoringar. Alltså närproducerade livsmedel som man beställer hos en odlare och sen så är det en leverans. Ofta sker leveransen på sådana här stora parkeringar och man har betalt allting i förväg och får sina varor. En stark trend i vår tid, det är att vi ska gå över till e-handel. Men vad händer det om alla går över till e-handel?
med ett sånt här landskap till exempel. Och det här landskapet istället kommer ersättas av självkörande fordon som kör hem varor till oss. Eller vi har leveranser som kommer med flygande drönare. Oavsett vilken utveckling det tar sig i världen så kan man säga att framtidens matlandskap kommer att påverkas oerhört mycket av teknikutveckling. Teknikutvecklingen stimuleras av våra matval, våra ideal och våra värderingar. Så att den mat som du vill äta, den skapar ett landskap antingen här eller någon annanstans. Även om du skulle gå över till e-handel eller någon annan handelsform. Här står jag i ett matlandskap som ungefär är 120 år i Sverige. Kolonilotten eller koloniträdgården. Tanken var att låta framförallt arbetarklassen bli både delaktig i livsmedelsproduktion men också kunna producera till den egna familjen. Det här landskapet producerar mat som är kanske mycket knuten till våra egna ideal om vad vi vill äta och vad vi tycker är helt enkelt gott på våra egna tallrikar. Kolonilotten ligger också utanför staden precis, men kopplar också stadens konsumtion till att den behöver sitt omgivande landskap. Alla städer har sitt omgivande matlandskap, en landsbygd runt om staden som måste producera det som ska konsumeras inne i staden. Staden kan inte bli oberoende av sin landsbygd och producera allting den behöver själv. Men stadsodlingar eller då koloniträdgården som vi nu står i är ett sätt att åtminstone kunna komplettera och också låta den urbana medborgaren bli del i odling och känna en relation till det marken ger. Sedan år 2008 så bor det fler människor i städerna än på landsbygden, räknat globalt sett. Det innebär att för att staden ska kunna vara en plats där man kan leva jämlikt så behöver vi ha ett jordbruk runt om staden som producerar den energi och den näring och de kalorier som stadsborna behöver. En jämlik stad kan man säga behöver ha ett jämlikt matlandskap också som producerar tillräckligt mycket av varorna till ett tillräckligt bra pris så att man kan leva i staden både konkret av livsmedel men också få utrymme till att forma sitt liv som urban medborgare.